Nämen tjena, hej och hallå och välkommen till den här videon om akvarell för nybörjare där vi ska lära oss att måla ett superenkelt, mysigt nattlandskap med en måne och lite stjärnor och lite skog om vi har tur. Jag heter Johan Karlsson och jag är tecknaren av Instagram-serien Lättsamma Legender som du hittar på Instagram om du söker på lattsamma legender. Latsamma undersök, legender. Men du? nu tar vi kör igång den här videon. Förutom påhittighet och två skålar med vatten så behöver du till denna bild ett akvarellblock. Du behöver ett mynt, en bred och en spetsig pensel, akvarellfärg, mest mörkblå, och någon typ av vit specialfärg, antingen en vit gouache eller en vit akrylfärg. Tricket med att måla vitt i akvarell är att planera lite grann i förväg därför att det går oftast inte att måla vitt när du redan har använt andra färger. Om vi inte fuskar lite grann med en sån vit gauchfärg som vi ska använda. Men den är lite dyr så att den ska vi bara använda till detaljer. Vi får ganska lätt till en måne i vår bild om vi lägger ut ett mynt på vårt papper. för Då kan vi helt enkelt bara täcka det här pappret med vatten eftersom vi vill täcka hela ytan med blå färg. Men inte så mycket vatten där själva myntet är. och Det kommer att göra att vi har en liten markering där var vi inte ska måla någonstans för att få till en måne. Så när vi har täckt ut med vatten då tar vi en mörkblå färg för att måla himlen och vi täcker hela ytan och vi försöker undvika så mycket som möjligt där månen är. Men strunta i att försöka se till att det blir perfekt, utan det här är ju en målning och inte ett foto så det gör ingenting om månen inte är perfekt. Som du ser i den här videon så målar jag i lager och det är för att inte pappret ska gå sönder eller buckla sig för mycket. Så att jag målar himlen i lager och låter det torka emellan. Och jag använder faktiskt en hårtork eftersom jag inte har tålamod att sitta och vänta. Men du kanske kan ta en rast eller dricka en kopp te emellan eller så fuskar du och använder en hårtork. När du har lagt tillräckligt många lager himmel, och hur många lager det är, det vet ju faktiskt bara du, för det är du som bestämmer hur just din bild ska se ut. Då är det dags att måla mark och träd. Och då tar jag en bred pensel och doppar i ganska mycket blå färg och drar ett hyfsat rakt streck där nere i botten av teckningen. Och sen använder jag kanten av penseln för att dutta fram träden helt enkelt. Jag låter marken och träden torka för att sen göra ytterligare ett lager ovanpå för att lager gör faktiskt bilden lite mer spännande. Sen täcker du över marken och träden någonting. Jag använder mitt akvarellblock men du kan ju såklart använda vad du vill. Och Sen så tar jag fram den här vita gauchfärgen och doppar lite vatten och sån färg på min breda pensel. Och Sen använder jag tummen för att sprätta ut stjärnan och du ser att det blir ganska kul spridning så att det blir en intressant och härlig stjärnhimmel. Sen plockar jag fram min spetsiga pensel för att göra några små detaljstjärnor. Och du kan ju såklart göra så många du vill och du kanske till och med vill göra en specifik stjärnbild. Och då är det bara att googla fram en bild på till exempel vattumannen på internet och måla av den. Det bestämmer du helt själv med din målning. Sen vill jag ha lite, lite mer detaljer för att göra det lite mer dramatiskt och spännande. Så när stjärnhimlen har torkat så tar jag fram den spetsiga penseln och doppar den i ganska mörk blå färg och målar ut molnen. Och försök att inte tänka för mycket utan bara försöka att få till skojiga moln. Liksom. Det behöver inte bli perfekt. Och Sen brukar jag nästan alltid i slutet av mina målningar dutta ut någonting som skulle kunna vara en liten figur för det tycker jag gör mycket mer spännande. Att det står någon där ute i natten och filurar helt enkelt. Voila! Då var det klart. Hoppas du känner att du har lärt dig någonting och du får hemskt gärna stötta min kanal genom att gilla den här videon, kommentera på den, dela vidare eller bara snacka med dina kompisar om den. Hoppas du hade superkul att måla ett akvarelllandskap med mig så ses vi snart i en annan video. Hejdå!